glömma. Interactive Institutes del av den svenska paviljongen i Hannover heter Entrances. Vi kliver in i nya världen. Vi bjuder besökaren in i den här nya världen. Vi erbjuder interaktion, det vill säga besökaren samspelar med våra installationer via handen, örat, ögat. Vi låter besökaren agera, interagera med installationer. Besökaren är aktiv och involverad. Ja, Sonic Doors, det är en ljudinstallation. Den består av 4 tårtbitar kan man säga. Så det bildas gångar mellan de här 4 tårtbitarna. Det finns alltså 4 gångar som man kan gå ut och in i ett mindre rum. Besökarna kliver in i den här rummet. Kliver man in i princip i olika ljudlandskap. Så går man in från en sida då kan man starta skogsmiljön. Går man in från en annan sida så kan man starta underjordsmiljön och så vidare. Medelbesökaren kanske är installationen 15-20 sekunder. Och det är inte länge. Det är svårt att kunna få sina upplevelser. Men det finns ju då, det har jag sett, många som undersöker installationen lite mer. De går ut och in och provar och försöker förstå vad som händer. Så de tror jag upplever betydligt mycket mer. I like it a lot. It's very nice you play with the senses in here, so I like that. Ich habe gedacht, es wäre die Tunnelbana, ein Modell der Tunnelbana aus Stockholm, und habe dann gehört, wie die Metro gekommen ist. Ja, ich war wohl überrascht, weil draußen dran stand, außer Betrieb oder wird neu programmiert. Ich hatte gar nichts erwartet. Organism är en apparat som är gjord av trä, som är gul och som man kan klappa på. Och när man gör det så får man höra musik. Den ska ju locka folk först att komma fram och titta på den. Den är ju gul och den är bra på att få folk att göra saker tillsammans. Speciellt bra när det är folk som inte känner varandra. Man kan stå på ena och andra sidan och man kan liksom smyga och prova själv på ena sidan medan någon annan som man inte känner gör någonting på den andra sidan. Samtidigt så spelar man tillsammans. Och då kommer man så småningom att våga lite mer och lite mer. Och så är man ett stort gäng så kan man ha roligt tillsammans. Det ser lite roligt ut när man tittar ner på kameran. De ser lite så här trevande ut. Ska jag våga gå fram och klappa där? Så gör de det. Så till slut kan det ju stå ett antal helt vilt främmande människor och bara hålla på att göra musik kan man ju säga. It was interesting figuring out when we first came up I was with people I didn't know, strangers. And so I couldn't say anything to them. I couldn't, you know, direct them. But when we were all together you could kind of interact and try to figure out who was making what sound. And so you kind of work together to figure everything out. Yeah, it does get a little bit confusing. It'd be nice to play with just maybe 3 people or 4 people. But what's nice about it is that it's wood and that it's quite sensual. And it's unusual to touch something and touch something kind of warm and get hard sounds. So it's interesting. It's beautiful to feel. It's nice to feel.